Hej på vänner, Fredrik här med en ny video. Ja, jag sitter i bilen idag för idag är det vinter. Det är minus 18 grader ute. Jag trivs ute och filma, men idag var det lite bistert. Och det har lite med dagens film att göra. När det är vinter nu och vi pratar om batterier, så är det många gånger batterier som... Ja, batterier och kyla, det hör inte riktigt ihop och vi vill ju ha en bra laddning. Och i den här videon så tänker jag prata om, som vi många gånger har, en smart generator i våra husbilar. Och den är inte så smart som den kanske vill ge skenet av genom att den heter smart generator. För den laddar inte nämligen våra batterier vid färd, som vi kanske tror den gör. Så att vi får ett fenomen i våra husbilar och den saken tänker jag ta upp i den här videon. Så är ni intresserade? Häng med så kör vi. Ja, då kör vi. Jo, det jag behöver göra det är att förklara vad en smart generator är. Ja, en smart generator sitter i många bilar, både personbilar och husbilar och andra transportbilar och så vidare, på grund av att den ska se till att många gånger, när det talas om Euro 5 och Euro 6 klassning så att säga, och det är en miljöaspekt att när vi använder oss av en smart generator så kommer det att dra mindre bensin eller diesel, på grund av att smartgeneratorn fungerar som så att den inte har konstant laddning. Den lämnar alltså inte, den levererar inte laddning. Och vad är laddning då? Jo, det är när generatorn ger ut ungefär 14 volt. En batterispänning är ju 12 volt. Och för att ladda batteriet så behöver generatorn lämna då runt 14 volt. Och det gör inte smartgeneratorn. Den levererar enbart laddning när vi motorbromsar eller bromsar. Och hur kan jag veta om jag har en smartgenerator då? Jo, det är ganska enkelt. Det är så att ni kan på Biltema gå och köpa en sån här. Det är en voltmätare och den mäter också temperaturen. Men det är alltså en voltmätare som visar vad du har för spänning. Och den ska ju då sättas i ett cigarettuttag som ni ser. Så om ni startar bilen och sätter in en sån här plugg, och som ni ser på den här bilden så kan ni gå ut på Biltema och titta och sök på USB-laddare, för det har en liten USB-uttag där också. Det ni gör, det är att ni sätter den här i cigarettuttaget, startar bilen och så kan ni ut och åka och se hur eran generator opererar och fungerar då. Det vill säga, den kommer, om ni har en smart generator så kommer den att kanske ligga på mellan 12,5 och 13 volt på tomgång. Och när ni åker så ser ni att den kanske går upp lite i spänning. Och när ni åker landsväg så går den ner på spänning. Och det som är när generatorn laddar, det är när ni bromsar och motorbromsar. Ja, då ser ni på den här displayen att den kommer upp i 14 volt drygt. Kanske 14,2, 14,5. Då laddar smartgeneratorn dina batterier. Annars gör den inte det. What? Och den stora boven i det hela, alltså det som blir effekten utav det här, det är ju nya bilar. När vi är ute och åker, när vi startar bilen, så har många automatik i bilen. Och automatiken gör ju att kylskåpet framförallt kommer att bli driftsatt på 12 volt om vi har automatik inställd till det. Och effekten på kylskåpet på 12 volt, det drar ur batterierna. Och det säger sig självt, när vi är ute och åker och batterierna inte får laddning ifrån generatorn på grund av att den är en smart generator, då har vi ett problem.
För vi kommer dra ur våra bodelsbatterier. Och, så att kylskåpet är den stora boven i vår husbil när vi kör. För den kommer dra ur bobatteriet. Alltså generatorn börjar ju ladda när vi motorbromsar. Alltså kanske, eller bromsar. Så att stadskörning skulle generatorn ladda bodelsbatterierna mera än våran landsvägskörning. Så fenomenet blir ju den att när vi sitter i godan tro och ute och åker 4-5 timmar landsväg och vi känner att nej, men nu har jag kommit fram. Nu borde batterierna ha fått sitt lite tillfrisknande med laddning. Det som det är raka motsatsen. Vi har haft automatik på, kylskåpet har varit på, det har dragit ur bodelsbatteriet. Och lösningen till det här, det är att vi installerar en DC-DC-laddare. Och det vill säga en DC-DC-laddare, den tar ifrån eller generatorn den laddningen som kommer, det vill säga kanske 12,5 eller någonting. Och gör den, det är en modul då, så spänningen kommer in till den här lilla lådan. Och sen utifrån DC-DC-laddaren, det är en batteriladdare i sig kan man säga, så kommer det alltså ut laddspänning till batteriet. Så den får alltså ut spänning och laddning till bodelsbatteriet då. Så den tar hand om smartgeneratorns låga spänning då och fladdriga spänning genom att den fladdrar ju från 12,5 när vi landsvägskörning kanske till att den laddar till 14,2 när vi bromsar och så vidare. Men den tar hand om den informationen, den spänningen och gör den stabil ut till bodelsbatteriet och laddar batteriet då. Det som händer, det är att vi kanske är ute och åker och märker nu att bodelsbatteriets status, kapaciteten, det sjunker hela tiden vart efter vi åker. Stora boven här då är vårt kylskåp. Sätt den på gasol när ni är ute och åker i sådana fall. Så kommer inte bodelsbatteriet att dras ur. För grejen är ju också med om vi har ett blybatteri som bodelsbatteri. Det är inte bra att dra ur mer än 50% av bodelsbatteriets kapacitet. Förkortar vi livslängden på batteriet också. Och problemet som jag ser, en smartgenerator till en vanlig bil eller våra husbilar då, den är ju byggd för bilens del. Problemet är att vi sätter ju ett hus, en bodel på bildelens kapacitet då. Och vi ska drifta till exempel vårt kylskåp ifrån funktionen som är till för bilen. Och det här är lite problematiskt som uppenbarar sig nu när det är kallt. Annars får vi tillskott ifrån solcellerna då, till våra bodelsbatterier när solen är uppe på sommaren. Så att det som ni kan göra, som jag sa i början på videon, gå ut på Biltema om ni vill veta om ni har en smartgenerator. Ni kommer se hur den kommer att, när ni bromsar så går laddningen upp till 14,3 kanske. Och då laddar generatorn bodelsbatteriet. Och sen gasar du på så sjunker den till 12,6 eller något sånt. Och då laddar den inte. Så att saken är att jag vill att ni ska vara medvetna om det här problemet som är. Och jag tycker att det inte är en fullgod produkt det här. Att byggarna kanske inte har tänkt på det här när de har kompletterat på då en bodel på bildelen. Så att vår generator på bildelen är inte anpassad till att ladda batteri eller bodelsbatterier, vårt servicebatteri då, i bodelen. Så det är det som är problemet. Lösningen är installera en DC-DC-laddare som kommer att ta hand om spänningen ifrån smartgeneratorn och ge bodelsbatteriet den laddning som behövs. Och har ni ett stort problem med det här och ni känner att men så där har vi, då finns det en snabb lösning då. Ändra ifrån automatik drift på ert kylskåp till gasol när ni kör på landsväg och så vidare. För boven här är vårt kylskåp som har en ganska hög effekt
Och när vi driftar det på 12 volt, då har vi en ganska stor strömförbrukning, ampere, som kommer att dra ur vårt Bodelsbatteri då. Ja, och som sagt var, vill ni veta mer om det här så ta gärna kontakt med mig. livsstil@husbilsvloggen.se. Vad brukar vi säga på den här kanalen då? Jo, kör snyggt, ta hand om varandra och ha det gott tills nästa gång. Hej på er!